Hörde de morden i lägenheten här bredvid? Nej, vad säger du? Polisen var här hela dagen igår. Såg ut som ett slakteri. Nej, är det sant? Jo, men visst. Tittar du inte på nyheterna? Jag tror att mördaren är där ute. Det var det värsta. Att de mördade på väg hit. Vi måste gömma oss. Ja, men var? Men du, där kan du inte gömma. Där kommer vi hitta dig. Var ska jag bygga någonstans då? Jag tror jag hoppar. Nej, gör det inte. Sven-Göran, vad tog du vägen?